Seniorer är en prioriterad målgrupp hos SV Norrbotten. En stor del av den verksamheten bedrivs på äldreboenden i kommunerna. Vi besökte Länsmansgården i Övertorneå där en av våra cirkelledare har verksamhet 2 dagar i veckan. Det handlar om att få fram deras egna minnen från sin barndom som vi försöker återberätta här då. Och eftersom de flesta deltagarna har meänkieli som sitt modersmål så gör jag hela verksamheten på meänkieli. Och så sjunger vi då både svenska och finska sånger blandat. Karin ottaa kortin tältä Sabina mikä se tulee. Tuosta. Kävit lapsena pyhäkoulussa? Karina, ole käynyt? Olen. Missä se oli se pyhäkoulu? Se on yhdessä talossa jossain. Mitä sinä tykkäät, kun Tuuris käypi täällä? Ja ainakin hienoa tietenkin yhtä. Hauska. Ja Tuuris käypi. Tulipalo hongan